trevligt ut så kan man ju anpassa så här med sandwichpanelerna eftersom vi har gjort våra sandwichpaneler nu. Eller väggar med sandwichpanels mönstret eller sagt. Det har vi gjort genom att gå till Edit Type på våran vägg. Vi har valt på Structure. Och här har vi ju gått in på materialet. Och sen så har vi ju gått in på det här mönstret som var en Model Pattern. Vi har gjort en egen som heter 1150 liggande. Tittar vi på den så ser vi att vi har en spacing på 1150. Då får vi ju rätt mönster för sandwichpanelen så som jag har på den här. Jag har gjort så att jag har anpassat mina glas efter kanterna här så det ser trevligt ut. De här i min curtain panel, de kan man ju låsa upp som jag har gjort här genom att pinna dem och sen kan man ju dra dem så att de då passar ganska bra här. Så. Vi kan göra samma sak med om vi vill sätta in fönster i huset. Så om vi går till window så kan vi lägga ett fönster där till exempel. Så. De här fönsterna, de blir perfekta att ställa in efter det här. Så om vi går till den här, eller Edit Type. Duplicate. Fönster. Sandwich kallar jag den för. Så. Så kan vi göra så att den blir 1150 precis som min sandwichpanel då. Så, då kommer den ju passa väldigt bra in där. Det är snyggt. Vi kan välja det här fönstret tillsammans. Fönster sandwich. Och så kan vi se till att det hamnar där i den samma linje då. Det var ett vindkryss, så det var inte bästa stället att ha det. Då får vi flytta lite på det. Och lagt om det. Så, det här blir bra. Så, det var fint. Så, det är också smidigt när man bygger, för då kan vi bara ta bort en liten bit av sandwichpanelen.